Tack så hemskt mycket och återigen välkommen Samaria Speck. Du har skrivit en mycket intressant bok. 19 kvinnor, berättelser om syriskt motstånd. Men det är ju långt många fler kvinnor som du har träffat och intervjuat. Och det här är ju då kvinnor som är motståndskvinnor, som hon beskriver dem. Mot regimen, mot IS och det patriarkala samhället i stort, kan man säga. Och Samar har då intervjuat, om jag uppfattat det rätt, 50-60-tal kvinnor, men gjort ett urval som blev då de här 19 rösterna. Och det är unga och det är gamla. Så jag tänker vi ska börja med att fråga dig, Samar, vad vill du visa med den här boken? الحقيقة ما كنت بدي فرجي أي شيء. الفكرة الأساسية أنه هدول النساء كانوا قادرات على شرح العنف المركب اللي واجهوه بالثورة أولا وبالحرب لاحقا. Jag ville inte visa någonting särskilt, men de här kvinnorna kunde berätta om det komplicerade sammansatta våldet som drabbade dem i spåren av först revolutionen och sedan kriget. هذول النساء جايين من مناطق جغرافية مختلفة، جايين من أديان مختلفة ومن أجيال مختلفة. يعني هن تقريبا بيغطوا مرحلة 40-50 سنة من التاريخ السوري، هاي أولا، وبيغطوا تقريبا الجغرافيا السورية. De här kvinnorna kommer från olika geografiska ställen i Syrien. De har olika religioner. De kommer från olika generationer. Tillsammans så representerar de ungefär 40-50 år av Syriens historia. Mm. Får jag kanske gripa in och fråga hur gick du tillväga för att få till de här intervjuerna? هلا قبل 2011 بالاصل انا مهتمه كنت بقضايا حقوق المراه فبعرف البيئه الموجوده فيها النساء اللي كانوا حقيقه سياسيات ومدافعات عن حقوق الانسان وعن حقوق المراه فكنت موجوده بهذا الوسط قبل الثوره وبالثوره يعني كنا بالشارع مع الناشطات ولاحقا لما رجعت على البلد حتى نهاية 2013 هي أنا بالنسبة لي كانت الصدمة لأنه اكتشفت وجه آخر للمرأة السورية واللي هي المرأة المحلية أو خلينا بين قوسين يعني النساء العاديات. Före 2011 så arbetade jag redan för kvinnorättigheter och jag kände ju väl till omgivningarna och även där kvinnor arbetade. Jag kände till politiker, aktivister, sådana som kämpade för mänskliga rättigheter och för kvinnorättigheter. Och i början så var ju jag med på demonstrationerna och sedan lämnade jag Syrien och när jag kom tillbaka så mötte jag av ett nytt ansikte på kvinnorna, andra vanliga kvinnor. فبهذيك الأثناء كنت أنا عندي مشروع الذاكرة السورية كنت أنا عم بكتبه وقفت بال 2013 لما ما عاد قدرت أرجع على سوريا فأنا قررت أنه أعمل ثلاث أجزاء تشرح ما حصل في سوريا أو حتى من بداء من تقريبا 1960 عبر الرواية النسوية لما حصل تاريخ سوريا بصوت النساء. Jag hade redan påbörjat ett projekt då som handlade om att på något vis bevara det syriska minnet. Men mina egna minnen slutade ju formas när jag var tvungen att lämna Syrien. Därför var jag tvungen att använda andra kvinnor. Och då kom jag på att jag skulle använda berättelser i tre delar och beskriva vad som har hänt i Syrien sedan 1960 genom kvinnors röster och kvinnors minnen.
فلذلك لذلك مثلا بنشوف عنا بالكتاب في عنا ست سيدة من دارية كانت من حركة الأكرميين، الحركة اللي أنشأها عبد الأكرم السقا بثمانينات القرن الماضي، واللي منا طلعوا شباب دارية السلميين اللي قتلوا بالمظاهرات. هاي الست مثلا بتحكي تاريخ هاي الحركة اللي بتمثل الإسلام المعتدل، وبتشرح علاقتها مع أجهزة المخابرات، تشرح الإشكالية اللي عملوها القبيسيات مع هذه الحركة، وبتشرح أيضا كيف تطورت هذه الحركة من رح وقف يلا. Därför har vi till exempel med oss en kvinna som tillhörde vilken rörelse? Al-Haraka al-Awlaniya, Al-Akramiyin, som skapades alltså på 80-talet, förra århundradet. Och därifrån många av dem som gick åt i demonstrationerna kom. Hon pratade om en rörelse som består av moderata muslimer, Al-Qubaisiyye, och hur de, deras problem med säkerhetstjänsten. بس أنا عم بعطيكي أمثلة إنه كيف كل امرأة مثلا عندي مناضلة من الثمانينات والتسعينات سجنت بسجون الأسد وهي كانت شيوعية ويسارية ولدت بنتها بالسجن، يعني كل امرأة بتقدم تجربة مختلفة، اجتماع هاي التجارب كلها بيشرح لك شو صار بسوريا. Varje kvinna kommer med sin egen berättelse. Vi har kvinnor från vänsterrörelsen som fängslades på 80- och 90-talet, varav en av dem födde sitt barn i fängelse. Varje kvinnas erfarenhet beskriver en bild utav Syrien. Mm. Det är kvinnor. Hur har du tänkt där? Varför inte män och, eller varför inte både och i den här boken? أول شيء أنا عملت كتابين بالأصل، يعني وثقت فيهم، غالبيتهم كانوا شهادات مقاتلين ورجال ونساء، بس هاي قراري أنا أعطي قوة الروي والحكاية للنساء، لأنه أنا شفتهم قادرين على تفكيك العنف ونقد كل الأطراف العنيفة اللي هن واجهوها. يعني النساء بسوريا واجهوا وحش له رؤوس متعددة، واجهوا نظام دكتاتوري فاشي مجرم، واجهوا نظام، واجهوا الكتائب المتطرفة لاحقا عندما أنا بسميها مو فقط سرقة ثورة، يعني بسميها التآمر الدولي على ثورة، على الثورة السورية، ثم داعش، واجهوا أيضا نظام مجتمعي محافظ نحن ورثناه أبا عن جد، وأخيرا واجهوا النظام الذكوري اللي كانوا بيحملوه رفاقهم بالثورة، اللي قاتلوا معهم، اللي كانوا بيشتغلوا معهم، اللي كانوا بالشارع بالمظاهرات، لأنه حتى هؤلاء الرجال حملوا الأفكار الذكورية. Jag har tidigare dokumenterat även män som har kämpat, men den här gången ville jag gärna ge kvinnorna makten att berätta. Kvinnorna dekonstruerar våldet på ett annat vis. De är kritiska mot alla. Det de har mötts av under den här striden är ett månghövdat monster som består av dels en diktator, en fascistisk krigsförbrytare i Assad. Dels dessa extrema rörelser som kommer från en extrem religiös del. En, vad jag kallar nästan konspiration från omvärlden mot Syrien. Sen kom Islamiska staten. Och dessutom var de tvungna att tampas med den traditionella, det traditionella patriarkatet som till och med fanns bland deras vänner. De som sa sig vilja kämpa med dem. Till och med de bar på värderingar som drabbade kvinnor. يعني لما بتكون هذه يعني هذه المروية
بهالمرحلة الصعبة بالتاريخ على نساء لسان النساء بيكونوا قادرين على تفكيك كل تفاصيل العنف ومواجهتها، بيكونوا قادرين أعطائنا فرصة لنشوف عدة وجوه للحقيقة. هاي العدة وجوه أنا بشوفها قد تصلح يوماً ما في مستقبل سوريا إنه نعمل مراجعة ونعمل فرصة ليكون في مستقبل للعدالة عنا. مكاشفة الأخطاء، مراجعتها، مكاشفة ما حصل بهاي الطريقة الواضحة ومن دون أي خوف هي إفساح مجال لحلم بعيد أكيد بس بالعدالة في سوريا. Det här är ju en berättelse som är oerhört svårt att fånga, framförallt i den tid vi är nu. Men kvinnorna konstruerar våldet, allt våld, och det är därigenom de gör motstånd. De ger sanningen många ansikten, och kanske, även om det är långt borta, så kan den här deras olika vägar till sanningen göra så att vi kan gå tillbaka, se de fel vi begick, fundera på hur vi kan göra bättre och sen bli bättre. Eventuellt, även om det är ett väldigt avlägset hopp, så kan det här leda till att vi får någon form av upprättelse och rättvisa för Syrien. Vad intressant att du just också nämner sanningen, för jag tänkte också att det kunde vara min nästa fråga. För som under alla krig så säger man ju att sanningen förvrängs. Gärna sanningen förvrängs på många sätt. Hur har du förhållit dig till deras uppgifter när du skrev den här boken? ما في شيء بالحياة اسمه حقيقة مطلقة. المطلق، فكرة المطلق هي الغباء. أنا لا أدعي أبداً إنه قدمت وجه للحقيقة عبر هذه الشهادات. أنا قلت جملة واضحة، إبراز بضع وجوه للحقيقة. لا يوجد حقيقة كاملة، لم يكن للتاريخ في أي يوم من الأيام حقيقة كاملة، الحروب كلها ناقصت الحقائق. بس أنا بشوف لما بتفسحي المجال لهدون النساء يحكوا أجزاء من الحقيقة. أبداً لم أقول يوماً أنه هدون النساء في هذا الكتاب امتلكوا الحقيقة، ولا في الكتب الأخرى اللي منكتبها. امتلاك فكرة الامتلاك الحقيقة بالنسبة إلي هي فكرة شمولية مثل الدكتاتورية تماماً. لذلك أبداً هذا الكتاب ما بيملك الحقيقة الكاملة. Jag tycker inte, jag ser inte att det finns en absolut sanning. De här kvinnorna erbjuder sin sanning, eller delar av en sanning. Alla krig innebär att sanningen försvinner, och jag påstår inte att den här boken är sann eller att det finns någon sanning att nå, men det finns delar som blir en kollektiv sanning. Jag tänker i då med här 19 kvinnorna, du talar med i huvudsak medelklasskvinnor, välutbildade och också intellektuella. Varför har du valt just dem den här gången? لانه عم بعتبر انه هن صوت المقاومات ومش صوت الضحايا، لانه صورة السوريين امام نفسهم، صورة السوريين أمام العالم دائما كانت هي صورة الضحية، وهذا مش حقيقي. كان في مقاومة، نحن كلنا مقاومين. من جهة أخرى كان في ضحايا، وهذا كتاب عم عده كمان عن اللاجئات أو عن نساء أخريات. فاختياري كان لأنه قدرة هذا النساء، يعني هدول النساء كانوا ناشطات في الثورة، ابتكروا مؤسسات، ابتكروا طرق جديدة باختراع أسس مجتمع بديل، وهن محاصرين من قبل الجهاديين وعم ينقصفوا من فوق. هن نساء فعلا مقاومات، عندهم متعلمات، عندهم قدرة هن يروح حكايتهم. أنا مجرد كنت
ماسنجر يعني انا فقط نقلت الحكايه. اما كتاب الثاني تبع اللاجئات اللي النساء المخيمات، النساء المقادرين ياكلوا ما بيتعلموا اولادهم، هن مش متعلمات، هي قصه اخرى. För att de här kvinnornas röster är motståndets röst. De här kvinnorna är inte offer. Bilden av Syrien och syrier idag är bara en av offer. Men vi gjorde alltid motstånd. Det fanns alltid ett motstånd. De andra kvinnorna som jag ska skriva om snart, de har inte förutsättningarna att berätta vad som har hänt. Det här var kvinnor som var aktivister, de skapade rörelser, de skapade organisationer, de hittade vägar att bygga ett civilsamhälle samtidigt som de hade jihadister från ena hållet och bombregn från det andra. De kunde berätta sin historia och mitt enda jobb är att föra deras berättelse vidare. De kvinnor som sitter nu i flyktingläger, som inte har någon mat, som inte har någon utbildning, som inte kan skicka sina barn till skolan och som inte kan berätta, de vill jag prata med sen. Just det, vi kan stanna där lite grann. Och på vilket sätt tror du då att deras berättelse kommer att skilja sig åt från de här 19 kvinnornas berättelse vi kan läsa om i den här boken? قصدك على مستوى التكنيك الفني الكتابة ولا عن رواية الحكاية ما فهمت. Menar du liksom hur jag berättar eller vad berättelsen kommer att handla om? Finns det någonting tror du i de här, du säger att motståndskvinnorna är inte offer, du ser inte på dem som offer. De riktiga offren finns kanske i flyktingläger och så. Hur, när du väl intervjuar dem sen, om det blir då en bok som du planerar nu, på vilket sätt tror du att det kan bli andra? Vad blir det för andra sorters berättelser där? Kan man ana? ليكي رح اقول لك شغله لانه غريب لما بنحكى عن حقوق النساء يعني بصير في مسخره كثير طول الوقت يعني بالعالم العربي او يمكن نفس الشيء هون مثلا هون بنحكي عن قضايا حقوق المراه بيحكوا عن الميتو بس هي بالنسبه لنا ترف ورفاهيه نحن تقولي ميتو يعني مين المرأة اللي بتتجرأ تحكي عن حدا تحرش فيه علنا نادرين هاي أول قصة. Alltså kvinnorättigheter i arabvärlden ger alltid upphov till löje. Jag vet inte, det kanske är likadant här, men det är alltid någon som skämtar eller gör narr utav kvinnorättigheter. Och MeToo-rörelsen, det är ju ett lyxproblem för oss. Vem hos oss kan berätta att hon har blivit trakasserad eller att någonting har hänt henne? بس نحن يعني في القضيه المركبه والمعقده واللي عم بحاول اقول لك انه ليش النساء هن بيشرحوا هذا العنف المركب لانه الحقيقه نتائج الثورات صارت بالعالم العربي كانت اول شيء ضدنا كنساء هي النتيجه بس بدك تسالي نفسك ليش وصلنا لهالنتيجه شو كان سبب نصف قرن من الدكتاتوريات وقمع الحريات ليش ظهروا الإسلاميين ليش نحن كنساء أولا دفعنا الثمن ليش كنا أول شيء نطالب بقانون حضانة الطفل وبعدين صرنا عم نطالب فقط إنه النساء بحق العمل بالمناطق طلع منا الأسد هذا سؤال كمان Alla revolutioner har först och främst drabbat kvinnorna som har skett i arabvärlden. Det är resultatet, men vi vet fortfarande inte varför. Alltså, vi har sett 50 år av diktatur. Vi ser jihadisterna idag. Vi brukade kämpa om att få vård om våra barn. Och idag pratar vi om att få rätt att arbeta även i områden under ockupation. För jag bara ska berätta för dig بيروي حكاية الضحية والمقاومة لأنه الحقيقة كمان هدول البنات المقاومات هن ضحايا مغتصبات ناجيات من مجازر سكاكين ناجيات من داعش ناجيات من مجزرة الكيماوي بالمعظمية بدوما مثلا Alltså jag vill säga det här bara för att beskriva skillnaden mellan de i den här boken och kvinnorna i lägren. Det är ju inte så att de är bara offer. De har också gjort motstånd och de har överlevt massakerna, de har överlevt kemattackerna, de har överlevt våldtäkt, de har överlevt tortyr. هن قرروا
هن قرروا يقاوموا بس إنسانيا ما فينا نقول إن المان ضحايا، هن قاوموا فكرة الضحية. على الطرف الآخر النساء اللي ما بيملكوا ثمن طعام ثمن تعليم، الأفقر النساء اللي انقصفت بيوتهم واللي انحرقت بيوتهم وخرجوا من المجازر، هدول النساء اللي انرموا بالمخيمات وبالأصل هن جايين من طبقة فقيرة ومو متعلمات، أنا رح أكتب حكايتهم مش رح خليهم أنا يحكوا. بس الترجم معلش اسمحي لنا. Alltså i det ena fallet så har vi kvinnor som lyckades formulera ett motstånd. De bestämde sig för att kämpa. De andra som har blivit utslängda i lägren, som har förlorat sina hus, som har blivit sönderbombade, som nu överlever utan någonting. Deras berättelse kommer jag att berätta. Jag kommer inte bara att vara den som överför den. Samma... Du lever ju i Paris nu sedan 2012, men var placerar du dig själv bland de här kvinnorna? Ditt engagemang, hur kom det? Vad har du fått det ifrån? انا حقيقه مو بعيش بباريس، انا بتنقل بين لبنان وتركيا وبين بسافر، يعني لما عملت الكتاب لفيت أوروبا كلها ورحت على تركيا وعلى لبنان. يعني أنا ماني موجودة دائما بباريس. Jag bor inte bara i Paris utan jag flyttar runt. Jag åker till Libanon, till Turkiet, jag över Europa. Men hur föddes ditt engagemang? بس الحماس له علاقة فيني لأن أنا القصة ما لها علاقة بس فقط بالسياسة، يعني مش مش ما مش موضوع ثورة نو. يعني أنا مرة عملت ثورة اجتماعية بحياتي كلها. يعني هي شغلة مو جديدة علينا، يعني ما كانت مسألة جديدة علاقتي بما يتعلق بي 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 بحقوق المرأة أبدا، يعني هي قضية الشخصية قبل ما تكون قضية عامة. Alltså det här det är ju inte bara politik eller revolutionen, det här är ju vad jag har varit hela mitt liv. Det är inte nytt för mig, jag har alltid kämpat för kvinnors rättigheter, för mänskliga rättigheter, så det är den jag är. Vilken av de här kvinnorna som du har intervjuat har gjort störst intryck på dig? Sara från Ma'adamiya. Varför då? Sara från Ma'adamiya. Det är den första kvinnan i boken, Sara, som man kan läsa om. Varför gjorde hon störst intryck på dig? لأنه يعني مؤثرة البنت، لأنه لما بلشت الثورة كانت صغيرة جدا، كان بالكاد بلغت 20 بالكاد، ولأنه عندها وجه ملاك وعبرت كل هالقباحة، عبرت مجزرة الكيماوي، مجزرة السكاكين، طلعت بالباصات الخضر باصات الخضر طلعت اضطرت تطلع مع أهلها، لأنه هي أكثر امرأة كان في تقابل لفكرة الجمال الإنساني وللقبح الإنساني بنفس الوقت. هي واجهت كل هالقباحة بالجمال، وهي ما سمحت لنفسها تكون لا أداة شر ولا ضحية شر. هي مسألة مهمة جدا في ما حصل بسوريا بصناعة الشر، لأنه هن حولونا يا لأما أدوات شر يا ضحايا شر، وهي الست عملت العكس. فبالنسبة إلي هي الأمل، بالنسبة إلي بتعطيني أمل بالحياة. För det första för att hon var så ung. Sara var så ung. Hon kanske var 20 när allting började. Och hon ser ut som en ängel. Och hon upplevde allt. Från massaker till förtryck, tortyr, till att hon tvingades lämna Syrien med sin familj. På något vis så kombinerar hon hela mänsklighetens skönhet, eller symboliserar skönheten och allt det värsta som en människa kan göra. Det som har hänt i Syrien, det är på något vis att vi antingen är ett verktyg för ondska eller har blivit offer för ondska. Men hon vägrade att vara endera. Hon är den som ger mig hopp om fortsättningen. راح احكي حادثه عن هاي البنت.
هي مو بس كانت تطلع بالمظاهرات وكانت ضد نظام الأسد، ومو بس هي عملت مبادرات تعليمية ومدارس علمت الأطفال، مو بس كانت تدور وتعمل مثل حركة تحت القصف وتحت الضرب، كانت تروح تجمع البنات وتحاول يقرأوا كتب. لا، هاي البنت لما صار في مشكلة، كان في طحين عم بيفوت بعد الحصار على المعظمية، واجهت كمان كتائب الجيش الحر لأنه كانوا بدهم ياخذوا حق طحين ويشتروا فيه سلاح. واجهتهم البنت، بنت صغيرة لحالها، واجهتهم وقالت لهم هذا حق الناس بالعيش، ما بيصير تاخذوه تشتروا فيه سلاح، ودفعت ثمن غالي طبعا. Jag ska berätta någonting som hände henne som kan visa på vem hon var. Alltså, hon gick inte bara ut i demonstrationer mot Assad. Hon skapade inte bara skolor och undervisade. Hon samlade tjejerna mitt under bombattackerna. Så samlade hon ett gäng tjejer för att läsa böcker. Och sen det blev ett problem under belägringen då ingenting kunde komma in och ut ur hennes område. Så kom det en del av Fria Syriska armén och försökte stjäla mjölet som skulle gå till brödet för att sälja det och skaffa vapen för. Och då gör den här flickan, konfronterar soldaterna och säger att det där är till människors bröd, ni kan inte ta det. Och hon betalade naturligtvis ett högt pris för det. Ska vi kanske läsa en liten bit eller några korta rader från Sara? Hon är då på fältsjukhus, Sara, och hjälper till. Vidare var jag utsedd att svepa liken av de kvinnliga dödsoffren. Det var den svåraste uppgiften av dem jag tilldelats. En gång lämnade de mig ensam i rummet med liket av en ung kvinna som dödats i ett bombanfall och vars spädbarn och man överlevt. Jag satt intill den döda kvinnan och tittade på henne. Maken skrek utanför och jag tänkte att jag hörde en röst på radio. Att det inte kom från en verklig man. Jag inbillade mig att kvinnan skulle resa sig och tala till mig. Jag förstod inte innebörden att vara tillsammans med ett lik. Plötsligt sa jag till henne, res dig upp. Snälla, din man sörjer och din bebis gråter. Spädbarnets skrik blev högre och högre. Jag rörde vid henne. Hon var kall. Jag kallade på henne med hennes namn. Res på dig, Madiha, sa jag till henne. Till slut svepte jag henne och tänkte, det vi gick ut och krävde, är det värt all denna död? Vi reste oss för livet och skördade död. Jag grät och lämnade hennes ansikte avtäckt. Jag ville att världen skulle se hennes ansikte. Kvinnornas ansikten täcktes ibland. Men jag kvävdes av åsynen av alla dessa lik som förvandlats till vita säckar bara. En väldigt, väldigt, väldigt stark. The truth, the truth. Yes. Vad tänker du när du hör de här raderna igen? Och se den i boken, i tryckt text. يعني صعب احكي عن جد لانه كل مره كانه اول مره بسمعون. انا سجلت مع 50 مره كلها، يعني صار الموت جزء مني فعلا. يعني بحس، انا بحس انه خلص ما عاد في شيء مات فيني مع هذا الموت الجماعي. بس كمان بنفس الوقت بفكر انه نحن بحاجه كثير نقوى، على الأقل يعني مارس يعني دورنا كفعلا مثقف معني بتغيير المجتمع. أنا بعدني مآمنة على الطريقة القديمة تبع جرامشي، إنه الكلمات بتغير العالم ونحن بنقدر نغير العالم. بس ما فينك، ما بحب أحكي عن المشاعر لأنه بيصير كتير سخيف الحكي، أي كلام سخيف. Det är naturligtvis svårt. Varje gång är som första gången. Jag har pratat med 50 kvinnor med samma typ av historier. Jag känner att någonting har dött inom mig. I den här kollektiva döden så dog även någonting inom mig. Men vi behöver
Vi behöver fortsätta vara starka. Vi behöver ha all styrka. Jag tror fortfarande att vi kan förändra världen. Jag tror på Gramskis beskrivning av att vi ändrar världen med ord. Och jag vill inte prata om känslor, för det blir bara meningslöst. Vad finns det för känslor som kan beskriva eller motsvara det här? Du säger att något har dött. Du har också sagt tidigare att Syrien är lämnat att dö. Kan du berätta mer hur du menar? يعني انت عم يعني المشكله كثير الموضوع السوري ما معقد يعني هلا عم تطلبيه بدي ساعه اشرح فيه ليش سوريا متروكه الان للموت مثلا alltså det här är ju jättestort. Jag behöver ju en timme bara för att förklara vad jag menar med att Syrien är lämnad att dö. Men om vi säger بس, بس بس فيني في فينا نحكي باختصار لعده نقاط. اول شيء الان سوريا ساحه حرب مفتوحه ساحه دوليه. Alltså, vi kan ju ta det i punktform. För det första så är Syrien fortfarande i fullskaligt krig. Syria لم تعد يعني لما بتقولي سوريا بيكون هذا تعبير خاطئ لأنه سوريا التي لم نعرفها لم تعد موجودة على أرض الواقع. När du säger Syrien så pratar vi om någonting som inte längre är sant, därför att det som en gång var Syrien finns inte längre. عندك الأتراك بيحتلوا قسم من سوريا. Turkarna ockuperar en del av Syrien. الروس نفس الشيء الروس يعني أخذوا غاز سوريا احتلال حقيقي وقواعد عسكرية موجودة. Ryssland har ockuperat Syrien på riktigt. De har militärbaser i Syrien. الإيرانيين أيضا. إيران. الأمريكان أيضا. USA också. يعني أنت عندك قواعد عسكرية لأربع خمس دول تحتل هذا البلد. Det finns militärbaser. 4-5 länder har militärbaser i Syrien, vilket måste anses vara ockupation. وحقيقة أنا دائما بحب أقول إنه العالم ما بيحب يسمي الأشياء بمسمياتها بس في حرب عالمية حاصلة الآن لأنه دوليا في عندك 5-6 دول حاصلة في سوريا والآن بدأ التعتيم عليها من حوالي 2-3 سنين بشكل مطلق حولوها لنوع من حرب دينية وهو ده كلام مش حقيقي. Alltså det här är ett internationellt krig och människor gillar inte att prata om det. De pratar om ett krig i Syrien, men det här är ett nationellt internationellt krig med 5-6 inblandade länder. Och de sista 2 åren så har det blivit tyst om Syrien. En fullständig tystnad. الحقيقة اللي صار انه فعلا كان في تدخل دولي لصالح نظام الأسد ضد الشعب السوري لتحويل سوريا لساحة صراع دولي بهذه الطريقة وطبعا نعرف أنه في مصالح دولية وراء هذا الأمر وأنا مش محللة سياسية لا هلا نفوت بهذه التفاصيل بس هي نقاط عامة يعني. Och det var ju så att det här började redan från början så fanns det länder som blandades i kriget på Assads sida mot hans eget folk. Och jag är inte någon politisk analytiker så jag tänker inte prata mer om det här, men det här är i alla fall några snabba punkter. We have to talk about the woman. Ja. Men hur var det någonting i de här intervjuerna som kom fram som du inte riktigt hade räknat med? Som överraskade dig? يا في طبعا ايه طبعا في كثير مفاجآت يعني فوجئت مثلا بالبنت بحلب كيف حاجز طيار اسمه حاجز طيار ما بعرف كيف بدي اترجم لك يا هيلين بس انه كيف حاجز على الحاجز كيف اغتصبت هالبنت مش حتى بالسجن حاجز للشبيحة في نساء ورجال اغتصبت البنت فيه يعني هذا فاجأني جدا انه det är klart att det finns saker ja det var ju många överraskningar men det jag kommer att tänka på nu det var en flicka i Aleppo som blev våldtagen vid vägspärr. Och ni får hjälpa mig om jag har översatt det här fel. En vägspärr där det fanns kvinnor och män närvarande. Hur kunde det hända i Syrien?
يعني مثال في كتير أمثلة لأنه بالأصل أنا كنت أخذ شهادات قبل الكتاب فعم بس هاي الشهادة كتير أثرت فيني لأنه هاي البنت من حلب يعني هي بنت فقط كانت عم تنقذ الجرحى من كل الجهات يعني بنت عم تشتغل عمل إنساني. Alltså det finns ju, jag har ju tagit så många vittnesmål, men det här det berörde mig så mycket därför att den här flickan, det enda hon gjorde var att rädda livet på folk från alla stridande parter. Det var det hennes enda brott. Hon räddade livet. ولاحقا بالسجن كانت واحدة من الشهادات القليلة اللي من 2011 وحتى هاي اللحظة اللي سمعتها عن السجون بسوريا إنه اغتصاب الرجال كانوا يغتصبوا الرجال كمان فهي البنت شهدت اغتصاب الرجال نفس البنت يعني اللي اغتصبت على أحد الحواجز. Det hon såg i fängelset också förvånade mig att till och med män blev våldtagna i syriska fängelser. Det såg hon själv med en ögon. De här olika kvinnorna då som du intervjuat, de har ju då, finns flera exempel som de själva beskriver, att genom sin utbildning, sin position i samhället och genom sina kontakter så har de kunnat rädda sig själv någorlunda genom att betala sig ur. Var det någonting de aktivt reflekterade över vidare än så under intervjuerna tillsammans med dig? بيراجعوا نفسهم يعني لا ما هو الكتاب كله مراجعة انت اذا بتشوفي في نقد للتجربة هن ضلوا ضد نظام الأسد بس في نقد لتجربة الثورة من كل الجهات هن عملوا مراجعة كاملة نقدوا كل شيء ومو بس لأنهم هن كمان أنقذوا نفسهم بس لأنهم طبقة وسطى أو شيء لا هن كانوا مقاومات هن كانوا مؤمنين بسوريا ديمقراطية حرة عادلة كانوا هن بدهم سوريا مدنية ديمقراطية هن بالأصل الكتاب كله عملية إعادة مراجعة لما حصل بسوريا من 1960 لأنه عنا شهادة لست تحكي قصة حما حمال قبل المجزرة تبع الثمانينات وحما من قبل المجزرة تبع الستينات لأنه في كان هناك كمان قصف لحما بيحكي كيف تحكي قصة المدينة كل امرأة بتحكي فهي بتعمل مراجعة للتاريخ هدول بنات مو بس هن معارضين للنظام أو مو بس هن معارضين للكتائب اللي كانت معارضة مسلحة أو حتى الجهادين لا هن معارضين لمنظومة قيم كاملة عمرها 1000 سنة وأكثر من 1000 سنة. Men hela den här boken är ju en sån reflektion. De är kritiska till allt eller funderar kritiskt till allt. Och det är inte bara för att de kommer från medelklassen. Det är också för att de faktiskt tror och trodde på ett fritt, demokratiskt Syrien med ett fungerande civilsamhälle. Och det är ju inte bara en reflektion över det som hände sedan revolutionen 2011 utan från 1960-talet med den här kvinnan som berättar om händelserna i Hama. Alltså inte bara bombningarna på 80-talet utan det bombningar som skedde på 60-talet. Varje kvinna berättar Syriens historia utifrån sin geografiska punkt. Och det är inte bara att de var opposition mot Assad eller opposition mot jihadisterna eller opposition mot Islamiska staten. De här kvinnorna sitter och gör upp med hela det värderingssystemet som har präglat deras samhällen i över 1000 år. ما تنسي كمان غالبيتهم في كتير من بنات بالكتاب مؤمنات يعني ملتزمات بالدين بس هن نفسهم بيقولوا نحن بحاجة لثورة بقلب الإسلام هذا كلام يعني ممكن يشكل تجديد يعمل نهضة بالإسلام هن البنات مؤمنات
ملتزمات بدينهم ومحجبات وبيقولوا بدنا تغيير بالإسلام، ما رح نقدر نعمل تغيير إذا هن بنات عم بيواجهوا كل الإشكاليات الموجودة بسوريا أو حتى بالعالم العربي، بس أنا عم بحكي بس عن سوريا. إذا هن فكر النقدي. Alltså, om du läser boken så ser du ju snabbt att de flesta är troende. De kan vara troende på vad som helst, men de är troende. Men det de ser, det är ju att det krävs en revolution i islam. Det krävs en förnyelse av islam. Det här är kvinnor som bär sjalen. De tror, de utövar sin religion. Men de säger att vi kan inte nå en förändring med mindre än att det blir en revolution inom islam. Mm. Jag funderar på om vi ska släppa in lite publik faktiskt. Det finns säkert lite tankar här och var. Så öppnar upp för en fråga till Samar Jasbeck som jag tror är jätteintresserad av att ta emot frågor. Det kommer mikrofon där uppe, ja precis. Jag har hört en sak om att man har utnyttjat flyktingarna i väldigt stor skala genom att köpa upp den mark som de har haft, så att de har inga möjligheter att komma tillbaka även om situationen skulle förbättras. Ligger det någonting i det? Att det är ungefär som i Palestina då på 40-talet när man köpte upp marken ifrån araberna. Och vilka är i så fall de som gör det nu? Vilka som köper? Vad sa? I don't understand anything. وين بأي منطقة؟ وين بسوريا يعني؟ سوريا. إنه في ناس. أي طبعاً حصلت الدارية. خليني أترجم السؤال أنا. يعني الست بتقول إنه هاي سمعت إنه في ناس بيشتروا أراضي لاجئين اللي جايين من سوريا بحيث إنه ما يقدروش يرجعوا تاني. يعني حتى اللي ساب حتة أرضه وكده ما يقدرش يرجع عشان في ناس بيشتروا. ما بعرف إذا بيشتروا ولا بياخدوا هيك أحيانًا. يعني في أراضي بدارية وأراضي بمناطق تانية أخذوها هيك يعني بلطجة بس إيه في هيك شيء. Jag vet inte om det är så att de köper eller om de bara tar, alltså att man bara tar över land. Vi får försöka vara lite noggranna med mikrofonerna eftersom vi har, precis som du påpekar, folk som inte har på svenska språket. Vi glömmer det. Men bara en annan sak. Hur stor andel skulle du säga, eller hur många procent ungefär skulle du säga är ateister i Syrien? نسبة كم في المية علماني في سوريا؟ يعني أنا رح أقولك أنا بظن بيختلف حسب المدينة وحسب المنطقة، بس أنا بعرف إنه هذا هلأ صعب جاوبك أقولك كم واحد علماني. أنت فينك تجاوبيني كم مسيحي بالسويد؟ Alltså jag tror att det skiljer sig. Det beror på var man är, vilket område, vilket land. Men jag tror att det är jättesvårt att svara på. Kan du svara på hur många kristna det finns i Sverige? Kan واحد بيؤمن بالله بالسويد وكم واحد بيؤمن بالدولة مثلا فينك تجاوبيني؟ ما في احصاءات. ما بعرف هي تجاوبني. Det finns betydligt en och fler så, men jag tror inte att det gäller för Syrien. Jag tror inte man har statistik på det. بس عفوا انا بس بدي ارد على الست. انت بس ليش سالتيني
كم علماء قديش عدد العلمانيين بسوريا؟ Varför frågar du hur många ateister det finns? Alla religioner förtryck. Allt mulhidin. بس لخبرك بسوريا ما عندنا رفاهية نعمل إحصاء مين ملحد ومين ما نو ملحد ولا عندنا هاي الرفاهية أبدا. Det är svårt i Syrien att ha lyxen att göra statistiska undersökningar kring vem som tror och vem som inte tror på Gud. Ska jag fråga på svenska eller arabiska? Vad du vill. Börjar du på svenska? Okej. Jag tänkte bara fråga. Du sa att vi behöver en revolution inom islam för att kvinnan, alltså kvinnans situation ska förbättras. Tycker du att i en sån situation det är verkligen möjligt att göra en revolution inom islam? Jag har ett annat fråga som är: hur tycker du att framtiden ser ut för kvinnor i Syrien? Framtiden? Ja, exakt. Mm. Jag kan bara fråga på arabiska om... Kör så. Jag tror på arabiska. Inte حكيت عن انه لازم يكون في ثوره جوا الاسلام مشان وضع المراه السوريه او خلينا نقول المراه العربيه يتحسن بالوطن العربي. بس برايك هل هي كلمه معقوله على ارض الواقع انه يصير ثوره داخل الاسلام؟ وكان عندي بس سؤال تاني انه كيف بتشوف المستقبل للمراه السوريه؟ اول شيء انا ما انا عم بحكي النساء شو قالوا. انا لي راي مختلف جدا عن هاي القصه هاي وما بدعي انه انا فيني اعمل ثوره بقلب الاسلام. اذا بده يصير حركه نهضه حقيقيه واصلاح لازم هن المؤسسات الاسلاميه المسلمين نفسهم هن يعملوا هاي الثوره ليقدر في يصير في تغيير. النساء اللي خبروا واللي حكيت لك انا عن ست من دارية اللي دارية اللي هن قتلوا شباب السلمين اللي كانوا تلاميذ الشيخ الأستاذ عبد الأكرم السقة، اللي سمح للمرأة تفوت على الجامع، اللي سمح عرض أفلام بالجامع، اللي سمح موسيقى بالجامع، اللي بنى مبادرات مدنية وكانوا النساء هن يعملوها وما كان في مشكلة إنه تأم المرأة في الجامع. وهذا حصل في سوريا وتم إجهاض هاي الحركة. أنا ما عندي تصور لا متشائم ولا متفائل للأمر. أنا برأيي بالعالم العربي في مشكلة حقيقية العلاقة بالأنظمة الدكتاتورية اللي هي موجودة، بس كمان جزء منها توليد آلية عنف. ما هو العنف مثل دائرة، لما ما بيكون في حقوق إنسان، ما في حقوق مواطنة، ما في حرية تعبير، ما في معدالة، ما في قضاء نزيه، كل هاي القضايا مجتمعة، لأنه الإنسان بطبعه ميال للطمأنينة، بتحول الإنسان للتدين للتطرف، لأنه حق الإنسان بالدين هو حر. يعني أنا عم بحكي بالعربي، آسفة نسيت حالي. Jag berättar egentligen bara vad kvinnorna sa. Själv har jag ingen direkt åsikt om det här, varken positiv eller negativ. Jag tror att om det kommer att ske en upplysning eller en reform inom islam, så är det muslimerna själva som måste ta tag i det och som kan genomföra det. Men vi har ju sett att det fanns en rörelse där som verkligen byggde på civilsamhället och som öppnade moskéerna för en massa olika sociala aktiviteter där kvinnorna inte hade något problem, men som sedan alltså utrotade sig, fel ord, men alltså slogs ner. Min ingång i det här, det är att där vi har en diktatur, där har vi våld, där har vi avsaknad av mänskliga rättigheter. Alltså allt ifrån yttrandefrihet till ett fungerande rättssystem. Och i en sån kontext så blir människor extrema, därför att det är vad de har tillgång till. Vi har en fråga här också, tror jag. شكراً كثير لسمار وأهلا وسهلا فيك بيوتيوبوري، نورتينا وشرفت سوريا كلها ونساء سوريا. عندي سؤال، ما بعرف إذا بتشاركيني في الرأي، إنه أكيد في دكتاتوري يعني من 50 سنة لورا للنساء
كان في قمع كان في ما أخذين حقوقهم يمكن نحن تأقلنا كتير بالثورة أنه رح نحقق ولو قليل جزء بسيط من حقوقنا كنساء ولكن للأسف حسينا أنه رجعنا ما لقبل الثورة بخمسين سنة وراء وأنه نحن كنساء بحاجة لأكثر نضال صار علينا النضال مضاعف لتحقيق القليل من حقوقنا. Vi behöver få den här frågan översatt då. Först så hälsar hon dig. انت بتشاركين الراي انه هيك هلا بهالوضع هذا انه الثوره ما قدرنا نحن نحقق ولو 30% لحتى نشارك بالمفاوضات اللي بدها تصير حاليا مثلا كنساء. مين هي الثوره؟ مين قصدك بالثوره؟ الثوره اللي صار المستحيل العريض دائما هيك فضفاض. يا ترى بي مو استفوا فرغان اي اوشات فرصه انت ميسا رست som sitter också. Välkommen, hej, samma kul att ha dig här i Göteborg. Jag håller med dig med att vi har haft en diktatur under 50 år och genom revolutionen så trodde vi att vi skulle kunna vinna något lite men istället så har vi slängts tillbaka 50 år i tiden. Hur ska vår kamp se ut och vad tror du är väl med har vi حققنا شيء من اننا قدرنا نحقق ولو 30% لنكون كنساء بعد الثورة حاليا او ضمن الثورة مع اللي عم بيصير هلا ضمن المفاوضات. Har vi ens fått till 30% utav det som vi ville göra genom revolutionen? Ja, till exempel. Inte Raiki. Raiki, är det saura haat haga min ägli sittet och hos? Nej, nahna, ana bقول thawrat bil alam al arabi, awwal, yani, rajatna lawara kteer nahna nisa, bas lazim na'rif lish rajana. Yani lazim nifham lish nahna wasilna lahon. لا كيف وليش وصيرورة نصف قرن أو حتى قبل نصف قرن كانت سوريا مشروع دولة حديثة بعدين اجت انقلابات عسكرية بعدين يعني موضوع معقد. Alltså jag sa ju redan från början. Vi har en fråga där uppe och sen Jag sa från början att revolutionen i arabvärlden alltid drabbade kvinnorna först, men vi måste ta reda på varför. Vi måste ta reda på hur det händer och varför det händer. Alltså om vi tittar på Syrien så för 50 år sedan så var det en modern stat och sen gjordes det en militärkupp och sen så kom det här. Vi måste ta reda på varför det händer oss. Men det är det för äkare tjej, bara jumle. Fikret, nähki daiman, stora, så amalit. Hej, fikret, shumulie, lemaqalna, liadna, antajna, mittel nizamet diktatori. Ma fi tjej ismo stora, hek, mujarrade. Anna dudd, hada l-haki. Duddu tamaman. لا أنا بقول في ثورة بس ما ينحكى فيها بفكرة مطلقة. الثورة مش فكرة مطلقة. Jag tycker inte att det är rätt att prata om revolutionen som vore det en enda sak. Det är lika fel som allting annat. Det finns ingenting absolut. Alltså går det inte att prata om revolutionen som någonting absolut. Utan vi måste prata om det från olika håll. في تحميل دائما الثورة فشلت، الثورة عملت، الثورة هذا تعامل شمولي مع الفكرة. ما في شيء ثورة، يعني أصلا هي بلشت بانتفاضة شعبية سان إلى مراحل. فينا نحكي بالتفصيل المعارضة المسلحة الجيش الحر غير جبهة النصرة بهالمعنى. فينك تقولي داعش ثورة كمان؟ ما فينا نقول هيك. نحن منعرف الثورة كيف بلشت، يعني تحميل الثورة كل هالأحمال أنا بسميه خلط أوراق. Alltså det här, när man pratar om revolutionen som lyckad eller misslyckad eller hur man än använder det, när man använder ett block så vet vi inte vad vi pratar om. Alltså vi kan prata om revolutionen från början när det var ett folkligt motstånd, alltså när folket reste sig mot en diktatur. Vi kan prata om islamska staten som också en form utav revolution.
Men om vi inte bestämmer oss för vilken revolution, vilken del av revolutionen vi pratar om, så kan vi inte heller komma någonstans med diskussionen. Mm. Tiden rinner ju iväg, så vi hinner med en fråga till från publiken, med man där uppe. Mm. Hej. مساء الخير واهلا وسهلا فيك في مساء الخير في يوتيوبوري. Jag frågade på engelska, men det är möjligt. I want to ask you honestly, and I can see your eyes, inside your eyes, I can see your heart. منجم انت؟ No, not at all. I know people a lot, a little bit more than you think. What is the result of the revolution of Syria after 2 million were killed and 1 million were lost in the jails of Assad? What did we get out of it? Yeah. Mm. And really, you asked me this question? Han, för er som inte pratar engelska, så kan jag säga att han frågar vad var då resultatet efter 2 miljoner döda och 1 miljon försvunna i fängelserna. Vad var resultatet av vår revolution? Inte jag känner doften också, inte bara att du ser ögonen. Jag känner doften av det som du pratade om. Men vi har förlorat. Men vi måste veta att vi inte gick ut från strejken. ناس هذا هاي انتفاضة شعبية، في ناس وقفت معه وساندتها وطلعت لجانب الناس اللي عم بتطالب بالحرية والكرامة، وفي ناس أخذت الجانب الحياد، وفي ناس طلعت مع النظام. ولاحقا يعني هلأ أنت عم بتطالبني ارجع اشرح عنف النظام وشو كان قبل عنف النظام والألاعيب الطائفية، كل هاي القصة. النتيجة أنا ما فيني أقول لك النتيجة هلأ. أنا بعرف أنه خسرنا حلمنا بثورة ديمقراطية، لأنه كانت ثورة، بس نتائجها يعني مش معرض حديث هلأ أحكي لك شو نتائجها. نصف الشعب السوري برا، سوريا لم تعد موجودة، انتصر المجرم وجلب العالم كله إلنا آلاف مئات آلاف المجرمين. سوريا لم تعد موجودة، انقسام مجتمعي، انقسام طائفي، يعني في كتير نتائج. بس نحن انهزمنا أكيد، بس انهزمنا لعدة أسباب، منها شيء له علاقة بتكويننا كمجتمع ولازم نعترف فيه ونواجهه، وشيء خارج عن إرادتنا، شيء دولي أكبر مننا بكتير. بس أنا اللي بعرفه أنه الشعب السوري شعب بطل، طلع بوجه دكتاتور، وأصلاً لما دخلوا الجهاديين من كل أنحاء العالم كمان طلعوا بوشهم. هذا اللي بعرفه، هي واحدة من النتائج اللي شفتها. vi fick stryk. Vi förlorade. Så är det. Men det här var en folklig resning ifrån början. Det var en rörelse som krävde frihet och värdighet. Sen så delade syrierna upp sig. Vissa kom med oss, vissa valde regimen och vissa valde de extrema. Och jag kan inte säga vad resultaten är. Jag vet inte det. Vi förlorade vår dröm. Så är det. Assad vinner. Syria delas upp i små delar. Vårt samhälle har brutit sönder i sina beståndsdelar. Men en sak vet jag, och det är att syriska folket är ett folk av hjältar som reste sig mot en diktator, som reste sig mot andra länders soldater, som fortsatte motståndet. Och vissa av de här sakerna måste vi ta till oss och fundera på själva, vad som har hänt, vad som gäller vårt eget samhälle. Andra saker kunde vi inte göra någonting åt, därför att det var externa krafter, andra länder, som bestämde vårt öde. Samar, om jag får avrunda med frågan om ordet försoning. Vad betyder det ordet försoning för dig? Och om du ska applicera det på Syrien, är
Var är vi där? Hur kan du applicera det ordet på Syrien som det ser ut nu? يعني ما فينك تعملي تسامح بدون محاكمات عدل دولية بدون جر مجرمين الحرب لمحاكمات دولية. أنا شخصيا بعد اللي مرق بسوريا أنا مع التسامح أكيد. أنا مع التسامح يعني أنه بس أنت لا فمفهوم التسامح مفهومه فلسفيا ولا سياسيا ولا حتى بناء فرصة للسلام يوما ما. أنا بعتقد لازم يكون في محاكمات عدل يعني محاكمات مجرمي حرب لتعملي فرصة للسلام أو للتسامح وأنا بظن هلأ شوي بعيدة لأنه هن بدل ما يحاسبوا القاتل عم بعيدوا تأهيله وهذا بينطبق على فكرة حتى الكتائب اللي ارتكبت انتهاكات حقوق إنسان يعني على الكل بينطبق ما أنه بس عندك نظام كامل نظام إجرامي كامل عم بيتم إعادة تأهيله ماني متفائلة تسامح مشروط بالعدالة بدون عدالة صعب. Jag ser inte att det kan bli någon försoning utan att vi får till internationella rättegångar mot krigsförbrytarna. Och så man kan ju diskutera om försoning är ett filosofiskt begrepp eller om det är politiskt. Men det kan ju bli ett verktyg för fred och det är klart att jag är för försoning. Men däremot så tror jag inte att det kommer att ske. Och det gäller inte bara den här frågan utan det gäller alla möjliga typer av konflikter. Men först måste krigsförbrytarna ställa sig inför rätta. Utan rättvisa kan det inte bli någon försoning. Där ni. Nu vet ni. Utan rättvisa, ingen försoning. Så vi avrundar med de orden. Tack Samaya Asbeck som pratade om 19 kvinnor, berättelser om syrisk motstånd. Och som är här i Göteborg och på bokmässan och pratar om sin bok. Och även tror jag om det på bokmässan om vad hon gör framöver. Och just nu. Och tack publiken också för att ni kom hit och lyssnade på internationell författarscen. Tack. Thank you.